Live, hoppas jag. Vi får som vanligt hojta om det är jag hörs för dåligt, om spelet hörs för mycket, tvärtom, allt sånt där. Men det här ska nog bli bra. Ska vi se så jag ser chatten här också. Hej Peter! Gött! Vi har precis haft på vår Discord en liten omröstning på vad jag ska heta i det här. Det här blir jättebra. Jag har inte smygtestat någonting alls. Det här, så det här är helt blind run. It is called lottery. Where the transitory lands of the lords of Cinder converge. De där känner jag igen. Hej Bob! För er som inte har koll på det så kommer Bob spela det här samtidigt som mig. Och sen så kommer vi podda detta på samma sätt som jag och Niklas gjorde. Förhoppningsvis ett spel en podd i veckan. Vi får se hur allting går. Vi vill inte våga lova den takten. Det har ju en tendens att hända en grej alltid. Hej Pajlen, hej Ralf och Sunhumps med. Gött med lite folk här. Ni fattar väl att ni måste hjälpa mig här. Jag kommer inte ha någon guide, ingenting till hands. Alltså Story in the Dark Souls, alltså shit. Den är rätt cool när man faktiskt går in i den. Det finns ju jättebra YouTube-videos som förklarar hur allting hänger ihop och allt sånt där. Han ser dum ut. Pajlen, nu ska vi inte vara så där. Jag kör med helt vanliga iPhone-lurar med en sån här liten grej på så de sitter, så man kan springa med dem, typ. Så de sitter fast i örat. Som jag fattar det som, så man kan bli hollow i det här spelet, men det är inte riktigt som de gamla. Och det är inte alls så illa, det är nästan så det är bra. Eller? Såklart fördel och nackdel. Namn då har vi ju bestämt. Ja, vi kör. Nej men vad fan, sluta. Roger Claymo. Så. Jag har inte gjort några changes. Bendans. Ja, fan, jag har kört female alla andra gånger jag spelat Souls. Så att... Jaha. Det var gammalt som fan. Eh...
Oj. Jag vågar inte riktigt gå på. Ja, det tycker jag. Jag vågar inte riktigt gå på. Jag har ju min spelstil i Souls som funkar jävligt bra. Lite tankstil så där. Sköld är bra. Det gillar jag. Vi kör en knight. Alla de här är säkert skit, precis som alla andra såna i Souls-spel i början. Du vill bara se mig dö, Sunhams. Det är det enda det handlar om här. Ska inte gå på den niten. Used to carry many souls. Ja, jag får lite extra souls. Det blir bara en sån. Hej Daniel. Hur går det med din veranda? Nej, vi uppgraderar mitt startvapen med den, så kan jag säkert ta det lite chill. Vi kör så. Så. Shit. Ögonen. Jag måste nästan köra den. Peter, fan vad orange hon är. Det var Peter som kommer fatta den här referensen. Den. Alltså, kan jag inte välja small head och burly? Bild, jag har ingen aning om något. Men alltså, vad fan. Litet huvud blir skitbra. Usch. Aged måste jag ju ha. Man kan göra lite magrutor ändå. Kroppshår. Åh, oh, raggarsträng. Lätt. Åh, oh, herregud. Minsta möjlig huvud. Nej, jag vill spela ungefär som jag spelat de andra spelen. Jag vågar inte riktigt gå ifrån min vad jag kan. Speciellt inte när jag ska streama. Jag känner inte att jag har lika mycket utrymme att testa, kanske. Men varför blir mitt huvud större när jag ökar min chest? Jävlar. Det var ju tråkigt. Så jag vill ha mitt lilla huvud. Så. En rejäl mage också. Det är bra. Skit grova armar kan vi ha. Så kan vi ha en sån klassisk gymkille som inte har några ben. Vad är en quality build? Du kan inte ha såna här nya ord. Förstår inte vad du säger. Ja, nu är hon buff. Skitbra. Okej. Men vad... Shit, helt kolsvart. Nej, orange är bra. Jätteorange. Så.
Röd. Ja. Helvete vad röd. Shit. Det är mycket blush på henne alltså. Mörka skattlinjer också ska det vara. Jaha, så man börjar alltså, du menar att man ska börja på HP så att man inte typ inte dör och sen så kan man börja jobba. Det låter väl rätt vettigt. Jag kommer också försöka boosta liv och sånt först innan jag kör boosta för mycket på attack och sånt. Hur mycket ska man ändra? Tjena Semus. Hype. Tycker inte sen har skillnad knappt. Alltså herregud vad min gubbe ser ut. Eller ska inte säga gubbe. Min gumma. Strong form. Känns som om hon har fått större ögon. Jag vet inte. Jävlar vilken näsa. Gött. Alltså, gud. Hur är läpparna en purse? Alltså Pajlen, det låter som en typ av så här medelvägsbild du snackar om här. Det är kanske därför den heter quality. Skitsärd ska jag vara också. Inga läppar alls. Protrusion. Syr alltså. Jävligt lack är jag. Oj, nu snörper det åt. Nu har hon biter på en citron. Alltså jag vet inte ens vad det halt... Jaha, det var kinderna här. Eller vad säger jag? Haken. Ihop, snörp ihop, citron ät. Jag har Overwatch, men jag har fortfarande inte startat det. Jag köpte det för typ ett halvår sedan, men jag fortfarande inte startat det. Jag har inte blivit så bara. Mouth chin distance. Alltså det är nästan fågelnäbb på den där munnen alltså. Åh. Det här kindben som sticker ut kanske? Alltså, det finns ju för mycket options. Nu jävlar har kommit hakan. Nu är det Jay Leno. Det går ju längre ut än min näsa. Nej, nästan. Nu kanske det blir... Det är nästan nu.
Det blir skitbra så. Ja, precis. Däckspel körde jag med innan. Hade såna vapen. Lite sås. Det var fan. Förändras inte här. Kolla, det gjorde jag lite grann. Alltså det är inte mycket här color ändras. Det är klart. Nej men för helvete. Okej. Långa jävlar. Kolsvarta. Ja. Så. Ja, det är klart att det är mörka ögon. Röda ögonlock. Klart att börja med eyeliner också. Åh, lite ögonskugga. Och läppstiftet lär inte synas. Alltså det med heltäckande hjälm, det är ju det. Det kommer ju hända liksom. No. Oh, shit. Ja, det är ju Claymore. För i pannan. Ja, svärd i pannan, det blir skitbra. Rätt ner här i ögat som är ett ljust. Det blir bra. Otis, är du nöjd med hur jag ser ut? Kan jag vara så här? PS4. Ja, nu får det fan nog. Bra. Gött. Bra att veta. Fint att loading-symbolen inte har förändrats i alla fall. Åh, blir den rise from your grave nu? Okej, så jag har alltså lagt så mycket tid på hur jag ser ut. Och så startar jag utan att det syns. Jävla skit.
typ lite delay när man kastar sig. Annars ser ju allting ut som precis som ettan. Förlåt, jag har lite rave-sjuka kvar fortfarande från en festival. Den har inte släppt den. Regular attack. Just det, lock on kommer här också. Felix O. Ja, vad fan, jag måste nog vänja in mig med den där delayen alltså. Det blev väl en knight. Ja, precis. Pilot skrev det. Jag fegar lite. Ja, typ. Fet rustning och sköld. Visst kunde man springa också i det här spelet, eller? Hur gör man det i det här? Jaha, hålla inne, okej. Vänta nu, Ash and Estus Flask. Är det... Kan vi... Okej, vi har ny mätare där uppe. Typ mana-mätare, kan vi visa. Jag också gissar att Ashen är Mana Estus, kanske? Ja, nu ska jag kritta honom. Fick du? Oklart med kebab än så länge. Okej, vi kollar här först. Parry på L2 alltså. Se om vi kan göra det. Ja, det var då. Om det där var en parry. Ja, just det, är de här jävlarna som är så svåra att göra i ettan också. Ibland så missar man. L2 är ju skölden här, så det är nog inte det. Bort med dig. Okej. Farligt. Jag vill inte använda item. Okej, det var inget där. Ska vi gå dit eller ska vi gå dit? Det känns som att gå hit. Ja, vi har två nu också. Men varför? Där har folk dött. Ja, slagits med någon. Farlig. Alltså... Aj, som fan.
9. Ska vi sluta andas på mig? Det är ju fan serious business nu! De jävla hoppattackerna är ju så jävla svåra att göra. Så! Bort med dig! Titanite scale är säkert bra. Oha. Puh! Varför gjorde jag så? Ja, ah, det är ju skönt att veta att Dark Souls känslan satt kvar i alla fall. Det var inte så farligt det där. Varför är det så lite i min Estus? Tro. Det är bara lite grann på botten. Kan ett item? Shit. Jag springer där uppe någonting, va? Bra. Souls är bra att ha. Det var inte så jag skulle göra. Det var så jag skulle göra. Okej, är det så här det ser ut nu? Jag vet inte så mycket jag gör nu. Hur använder jag den där? Hur kan jag infusa utan att gå till någon infusman? Typ en smed eller något. Här skiter jag. Bra. Vad smidade din smed till farfar för någonting då? Yes, please. Hur är det i det här spelet? Kan man teleportera sig hur som helst som man kunde i tvåan men inte kunde göra i ettan? Eller måste jag leta upp en dagmask från som hänger från taket för att kunna teleportera mig? Du din jävel.
Jaha, nu dog de inte på ett slag. Nej. Fan, jag försökte ju hitta tajmingen på Perry. Okej, nu parerar vi då. Kom. Ja, bra. Teleportera sig är bra. Som jag fattar det som så är det här spelet inte alls så så att säga öppet som ettan är. Att det är mer bana efter bana efter bana typ. Det ser hemskt ut. Det går att ta lite liv igen. Alltså klanta bort lite liv. Men vänta nu, skulle inte jag få tillbaka Estus flasks? Fylla på Estus. Nu, aha. Jaha. Man ska inte bara tända, man ska elda eller sitta också lite grann. Jag kan ta dig också. Men herregud. Wild dashing jump. Oh. Jag ska testa. Vänta nu, vad stod det? Hur gjorde jag? L3. Sämsta hoppet någonsin. Vi gör ett försök till kanske hoppar uppe. Helst inte ramla ner. Men vad fan? Tog du med dig sin skatt? Åh, oh, så att... Alltså, okej. Okay. Jag måste alltså faktiskt gå och reparera mina vapen den här gången. Behövde ju typ aldrig göra det i ettan. Men hur ska jag hoppa? Eller måste jag komma där uppifrån? Yay. Ja, den är bra. Okej, han ser farlig ut. Bispos. Hepp. Skit i det då. Så jag tror inte på att du är död. Men åh. Vad har han i ryggen? Han käkar T-virus till frukost. Fick han svärd nu eller? Åh jävlar, vilken delay jag har på den. Shit, det gjorde ont.
spark bara. Kanske parera en och sen dodgea nästa. Aj, det var dumt. Delay på den. Okej. Det var fan T-virus i den jäveln. Ramlade ut där. Nejsan fan! Två attacker på den. Jag har lurat ut dig. Ja, nu var det tre. Lur. Ja, men så blockar jag inte. Inte riktigt med på kontrollerna, sitter inte riktigt som jag vill. Hoppattacken som jag vill göra, ibland så blir det vanlig stark attack och skit. Men jag är inte så orolig för nästa omgång. Men dö. Något? Nej. Den vill jag göra. Var är mina souls?
8. Nej, det är inte bra. Släpp mig. Ja, men tappar den lockon. Vad fan? I have not no Bloodborne played. Ditt fel innan att jag dog. Vi börjar med dem, så det är gjort. Ge mig mina pengar. Ja, 22 tänkte jag. Om det inte kommer någon obvious jättebra ställe att sluta på innan dess. Det var klantigt. Tog han mig där? Nej. Jag har inte upp skölden som jag ska. Så han försökte jag rolla och dog jag. Ja, jag ser det som intrimningsboss. Lära fingrarna Dark Souls igen. Du menar att jag ska köra mer, men snabba attacker och sen ut. Okej. Okay. Kan testa det. Jag är så van vid liksom så här block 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 slå vid opening. Men först souls. Sådär, klantigt alltså. Ja. Nej, som fan. Stunlock.
Gud vad snygg du är. Ta en flaska på det. Ja men vad fan. Mitt i flaskan. Jag måste ta det lugnare. Som vanligt när jag spelar Dark Souls, jag stressar för mycket. Du lärt dig att jag inte brister någon gång. Säger du att jag är inte bra på spel? Eller jag är inte bättre än average på spel, men jag har mer tålamod än average. Nu händer det där, jag blockar ju. I röven. Så blir det fel igen. Hoppa då. Aj, aj. Bort. Nej. Nu händer det igen. Misströsta ej. Han ska nog få smaka snart. Där har vi Souls. Men nej, inget hopp. Thank you.
Nu gick det inte bra. Kan han slå typ två gånger? Förutom en gång handen. Eller ormen först kanske. Bort. Ja, just det, man till. Så det kan man trycka fyrkan två gånger. Men din röv! Till. Aj. Tur, missa. Aj, men dö! Där var ni! Ja, jag gjorde inte så jävla ont. Ja, nu är lock i alla fall. Såklart jag blev träffad av den där skiten. Attacken är ensam. Där, och nu kommer en till snart. Där, ja. Nu gjorde han 3 istället för 2. Jaha, du menar att man kan ta flera Estus i rad? Små. I see. Jag tror man kunde avbryta animationen utan att gick igenom. Du får jättegärna tipsa om saker nu. Det gör ingenting. Men så blir jag ju träffad. Helvetes helvete. Där borta var de. Här du.
Ah, delay på slaget igen. Men igen. Döda med. Man kan dö alltid i det här spelet. Jag kan bara gilla läget med det. Men det kommer snart. Det kommer snart i känslan på dodge och sånt. Det gör det. Jag gillar inte det här att om man blockar och så trycker man på dodge-knappen så går den igenom blockanimationen och sen kommer dodgen typ 2 sekunder senare. Hä? Så runt hela världen. Så, bort med det. När det väl sitter så är det ju lugnt liksom. Det var inte så jävla svårt. Det var bara att fatta hans timing på hans jävla slag. Den här käppen jag fick då. Käppinsvärdet. Är det något att ha? Eller ska jag fortsätta med den här? Vi kan väl titta vad det säger. Visst kan man jämföra på något sätt, va? Nej, cannot be equipped. Har jag kört ner den i... Vad gör det där svärdet? Please help. Coil sword. Trust in shrine bonfire to activate bonfire warp. Gör han det automatiskt? Kanske? Det är en shrine bonfire. Kanske det är något annat. Ja, we got it.
tryck då. Vadå open menu? Aha. Den vill inte göra så. Hur gör jag en sån? Måste jag trycka på en knapp först för att göra en sån där grej? Nej, nej, nej! Det vet jag i alla fall vad det är. Kan jag åka hem igen om jag tycker det är jobbigt. Finns det någonting här? Det gör det inte. Ja, fint slott. Oj, det är ett stort slott ju. Känns som jag gick åt fel håll. Ja, jag vevala lite bara då. Jävlar! Oh shit! Det var inte bra. Det kunde jag ju gjort bättre. Du stod lägligt. Jag vet, det är asfin utsikt, men du får inte vara här. Oj. Dör du inte? Inga hemligheter här. Nej. Och där var jag kom. Här då. Hepp. Hur har ni dött här? Okej. Vänster om porten. Menar du att det är hit jag går nu? Där uppe står någon jävel. Där är väl något. Ember. Vad var Ember nu igen? Minns inte. Okej, snubbe med grymt vapen. Let's go. Let's go kill. Try blocking. Åh men jävlar! Jävla ninja snabb ju. Shit, han är ju inte blocka ingenting. Ja då.
upp vi går. Gick jag in här förra gången? Det gjorde jag inte. Men jag vill ha mina souls. Och killen med svärdet. Men svan kille. Sluta med det här. Aj, jävlar! Ja, han ska ju få smaka. Det är så när jag sprang på mina de första Dark Knightsen i ettan. Jävlar vad jag höll på att döpa dem länge. Okej. Ska jag gå in istället då först? Ah, ni bara sitter där. Okej. Det är kanske inte ens meningen man ska ta honom nu. Eller... Oh! Är det samma Firelink Shrine som i ettan, tror jag? Är man i samma värld? Så högt ut. Ah, ja. Vad är det? Last hope of his line. Massor med folk. Welcome to the bonfire, unkindled one. I'm a firekeeper. I tend to the flame. The lords have left their thrones. And must be delivered to them. To this end, I am at thy side. Så vi kan kolla på det sen. Ashen one. Well, Ashen one. Jaha. Nu ska jag ha svärdet. Fint. Sådana har jag inte, va? Nej. Ah, another one roused from the sleep. Well, you're not alone. We unkindled are worthless. Gives me conniptions. And they'd have us seek the lords of Cinder and return them to their molding throne. But we're talking true legends with the metal to link the fire. Don't you think? What a asking. We're talking true legends. Hepp, inte mer att säga där. Åh, gud, det är ju en massa gånger här ju. Jag ska gå och döda han först. Innan jag forskar här. Jag gissar att det här kommer vara som alla de andra Firelinksen. Firelink Shrinesen.
Jag kommer hänga här en del, med andra ord. Där borta går man ut. Men det är tre troner jag skulle skicka in här, sa de. Tre stycken troner måste jag sätta någon folk i. Men det fanns en massa troner där ju. Hej smed, det känner jag igen. Well, a newcomer I see. I am Andre. I, as a humble smith, you're in search of the lords of Cinder. A toilsome journey, I wait. Let me smith your weapon. I am a smith. Ja, det känns ju rätt vettigare. Som vanligt i de här spelen blir jag alltid nervös när jag ska börja hålla på och fixa med mina vapen. Gör jag fel så känns det som att man bara wastar shards och allt vad det är. Vad var utgången nu igen då? Inte där. Där. Så vad tycker ni jag ska satsa på? Alltså, finns det något vettigt vapen som jag får hyfsat tidigt som jag verkligen ska sikta in mig på och köra? Nu är du din jävel. Det vore rätt skönt att bli av med mina souls. Ja, man kan köpa de flesta shards. Aj. Sluta slå. Jag avbryter i alla fall hans attacker rätt lätt. Den är inte skön. Och nu hänger med Restus. Helvete vad snabb du var. Okej, så jag borde egentligen plocka nakensamurajen och sen så satsa på den här skiten. Noted. Men va? Va? Vad där borta? Laddar världen. Vilket jävla sätt. Ja, får gå ut nu, tack.
Det är i alla fall schysst att få tillbaka mina såna. Kom hit. Ajajaj! Tycker en kille. Ladda, ladda, ladda. Jag vill gå ut. Men hörru. Så, tack. Det är lugnt, mina souls är ju här, så länge jag är på den här sidan bara och inte går för långt. Hej. Så, nu backar vi. Kom hit och ditt jävla as. Vad i helvete. Känns ju inte som att det ska dodgas heller, för den är ju, slår ju 700 gånger. Alltså, är ni seriösa med att jag ska ta han nu? Om jag kickar ner honom för stupet, får jag då hans svärd? Jag hade det ju nästan. Varför är det så jävla svårt att sparka, precis som det är hopp, slå. Det här är ju kass. Det här är ju på riktigt kass. Självmordsninja. Det har varit lättare. Så är det nästan lite grann så som att ta honom och hans svärd nu, det är lite grann som att få det här draksvärdet i ettan. Det är lite OP så här i början. Kanske. Vad vet jag. Jag är rädd för dodge på honom, för han sprattlar ju så förbannat.
Här då. Jag ska ta han. Ja, Handmaid's Tale har jag inte sett den. Den ligger på listan. Så där, nu drar vi. Spring ner då. Ah! Det är ju rätt nära att han trillar ner varje gång. Skulle jag ha ut honom på den platån där typ? Där är det rätt ner sen där. Ja, nu börjar han. Hej Niklas, jag tycker inte om den här killen. Jävla svårt att få till. Jag har dött 100 gånger på det här aset. Rann han ner och din jävel. Och så... That fucking guy. Jag vill sparka ner honom. Och nära jag varit också. Jag vill komma ut, ut, ut. Jag vill komma ut. Där vill jag ha. Ha!
Fuck you! Okej, var är hans svärd då? Jag har blivit utlovad ett svärd. Ni har ljugit för mig. Jag fick inte alls någon svärd. Lätt om. Räcker det med att... Ska jag behöva dö eller ska jag bonfira? Jag bonfira. Nej, det var här. Ja, då, och på tal om laddningstiderna så kör jag ändå på en PS4 Pro. Så det ska vara lite bättre. Men man kanske skulle satsa på en SSD till PS4. Masters attire. Hepp. Ja, det var något mer än så då. Jag kan inte ha den. För jag behöver. Varför kan jag inte ha den? Nej, men nej, nej, nej. Försök komma på vad jag ser varför jag inte kan ha den. Attack power. Kan någon berätta varför jag inte kan ha den här? Hur ser jag det? Där! Attribute requirements. Dex och strength 10. Och där har jag Dex 12, strength 13. Men vad fan? Jaha, men jag tittar på fel svärd, dum i huvudet. Okej, dex 16. Det var ju mycket sämre, hans jävla traser. Det med. Och inga brallor släppte han. Då levlar vi väl då? Ashen 1. Jajamän, jajamän. Then touch the darkness within me. Take nourishment from these sovereignless souls. Så. Men vi kan väl ta och dra på lite. Vi ser attunement. Är när man är magiker. Figure är HP. Vad är vitality då? Är det mycket jag orkar bära? Kanske. Intelligence och faith skiter vi leder. Lucky är kul. Det tror jag inte fanns förra gången, va? Det, jag kan ha katana och sköld. Det är chill. Och endurance och stamina.
Och då är det inte bra one-handed katanas kanske? Jo. Det är ju bara en triangel bort. Vad är det som är bra med Uchikatanan egentligen? Den är snabb och så, eller? Nej! Förlåt! Snäll smed. Fan. Fyra lång den kombon istället. Oj, den gör ont. Just det, hålla på sånt där kostar mana, ja. Ska inte hålla på och larva med sånt då. Det är så stort här. Jävla tjat om bild på folk. Jag bara spelar. Det löser sig. Bild kommer nog bestämmas lite grann efter vad jag hittar för prylar. Sitta. Vad är det här? Be wary of death. Det måste finnas någon annan utgång här. Vi är en där. Ja, vi testar hitåt då. Men det är ju bara ner. Teleportera mig. Det var ju tur att någon sa det. Ashen one.
Asha bring me with Asha? Is it not us? Knowest thou of that soft, that cordial intrusion lay? And so thou art in need of a soap, then thy passion one, bring me with Asha. Jag ska bringa dig allt jag kan. Oj, den var dyr. Det är nog nyckeln kanske upp dit. Nej, fast det var på insidan, ja. Sälja de här sketkläderna till dig. Den kan jag sälja. Det är ingen sån här dumhet att det väger det man har på, det man har med sig i det här, va? Ashen one. Ashen one. Då åker vi lite då. Bob, är du kvar här? Hur långt har du spelat? Jag har tänkt att streama på lördag igen. Lördag dag, typ klockan 10. Och sen ska väl vi spela in poddavsnitt på det framöver. Lothric. Förresten, vi skulle kolla på vapnet också, hur de mår. Se var det står någonstans. Där, durability är det, va? Det är den som går ner och ser vad jag behöver repara. Sen ska man lägga på equipment load under, 50, under 70%. Vad är 70% av 55? Ja, det är väl 38. Ja, jag ligger under i alla fall. Jaha, stod det där? Ja, men där uppe står det. Du slipper ju räkna själv. Bra. För 70% har jag hört, det är bra. Annars blir det fat roll och grejer. Det är inte kul. Och ja, det blir svampodd sommar i år också. Det finns en jättefin liten trailer uppe på våran Instagram och Facebook om det. Men det landar imorgon. Morgon bitti. Men jag ska ställa upp massa möbler så här. Men inget fanns det där heller. Vad fan hände här då? Jag tror inte det är så bra att han skriker så där. Thank you.
Men självklart. Källare är alltid farligt. Nej, vi kommer köra 5 avsnitt med intervjuer med de nya som inte var med på Svampriket 2014 när vi körde förra gången. Oha. Är du en sån bomberman eller? Vem fan kastar bomber? Drakjävel är det där också. Du! Men din jätte... Nej, fråga på. Går så bra så. Lever du eller? Nej. Gold Pine Resin, det är väl för att göra vapnet elektriskt, va? Missa något. Hej. Här har jag inte missat något. Kom hit, en i taget. Aj, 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 yeah.
Ja, jobbiga as. Alltså det låter som det är stuckna grisar någonstans. Aj, du är inte snäll. Det är två stycken eller? Rolla! Det är nog första gången, Niklas. Jag vet inte hur du skulle kunna sätta annars. Men vi snackar ju rätt mycket om det här. Hur vi spelar väldigt olika då, jag. Vad här när jag gick för? Så skulle jag göra. Men någon sa att jag hade missat där någonting här uppe för. Här är ju drakhuvudet i alla fall. Kanske det. Men nu ska man kika det till. Kan jag gå in här? Nej. Nu tar vi dig först, för dina kompisar är jobbiga. Kraken lever. Jävlar. Oj, aj, aj, aj. Fy fan. Det blir inget bra. Men de dog i alla fall. Aj, jävlar. Spring.
Ja, kan jag skjuta av hans svans, tror jag. Mm, den ligger säkert där uppe. Jävla Claymore. Jaha, nu gjorde en sån jävla attack. Ja, inte lika illa som Dark Knights i början på Dark Souls 1 i alla fall. De var värst. Ja, men kan jag få slå först eller? Nej. Ja, det är klart att jag tappar liv där också. Ja, nu ska vi upp och hälsa på draken då, igen. Ah, sluta! Det får inte gå bra nu. What? Jaha. Han är igång nu. Draka dig. Fick en jävla trousers. Kom nu, riddare av fan. Hetsar för mycket. Dessertrosor hittar jag. Men kan du hoppa? Tack, tack!
ska det vara så svårt att göra hoppattack? Fattar inte hur svårt det ska vara. Så var det. Kom igen, drake. Draka dig. Så, nu. Draka dig nu. Dodgea. Så, spruta då. Någonstans. Aj, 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 aj. Inte här nere. Ja, ta gärna tips. Fuck you. Ja, vad fick jag för det? Ingenting. Nej. Jag tror jag har gått enda vägen jag har kunnat hittills, va? Eller? Ja, nu trashar vi istället. Ja. Yay. Underfall riddare skit. Fan, vi kommer tillbaka. Beware of tough enemy. Visst. Drakjävel. Ja, där är du ju. Ja, men du!
kunde ju inte göra så mycket där. Gött att du hängde med ett tag i alla fall, Freddy. Lördag som sagt, klockan 10 kör jag igen. Nu tar vi gör så här, vi skiter i honom. Alltså, är du så jävla snabb? Nej. Jag skulle ju... Jaha, så trycka neråt också. Oh, ja. Hallå? Jag har långt kartsemester. Jag har i augusti. Inte hittat en enda genväg som jag låst upp än så länge. Jag är lite ledsen för. Allting är ju låst. Okej, okay, nej, det... Jävla skit. Kommer inte in någonstans. Nej, det får nog bli att dra upp igen. Har jag varit här? Någonting drake. Nej, jag tror inte jag har varit här. Ja, just det. Det var där uppe riddaren var. Så är det.
Stackars drake. Try fire. Hur och var då? Åh jävlar! Det är så lätt att se om man har typ Albert Wesker i huvudet. Ja, det är ju draken som lever. Ingen svans som syns, nej. Så, kan man göra annars? Kom hit! Uff. Åh, ska vi göra en raw claymore? Coolt. Fine work. Tack, tack. Jag ser ut att behöva det. Jag tänker väl att nästa bonfire kanske det är vettigt ställe att bryta på. När den nu kommer. Det kan ju vara jättelångt. Vad i helvete är det här? Ja, det borde ju inte gått. Du är din jävel. Show me what you got.
helvete. Men... vad var det? Om jag inte går dit som jag gjorde nu, kan jag gå någon annanstans då? Sluta med din skit. Du kan sluta med din skit med. Är någon som ger mig lite tips? Just nu så känner jag mig lite irrig här. Jaha, du är ovanför den jäveln. Då ska jag stå här och nita firebombs på honom. Nej. Avj! Det här går inte här, Möre. En sån gammal kompis igen. Med en mycket större sköld. Var det här du menade för övrigt? Gud! Hur mycket stamina har du liksom? Åh! Åh, hej Park! Niklas, du pratar om det ökända Dark Souls-hampen, om man säger. Oj, jävlar, galen! Hampen där man dör och dör och dör och greppar inte hur spelet vill att man ska tänka. Men sen så bara klickar den då. Och sen så kan man spela liksom alla From Software-spel.
Med tanke på att man fick rätt mycket firebombs innan. Och man är... Om man är en bit upp så tänker jag att det kanske är menat så. Jag undrar fortfarande var alla grisar som torteras finns någonstans på den här banan. Jag hör dem hela tiden. Green Blossom. Hundar! Det märkliga med FromSpel är ju att till exempel en sån som Bob som helst ville spela på IC och som aldrig skulle kunna tänka sig att spela såna här spel fastnade efter Demon's Souls, så har han nu playt allt i princip. Ja, vi kör ju trean nu ihop. Det är nog många som är rädda för spelen liksom utan att ens ha gett en ärlig chans. Det är nog fler som skulle uppskatta dem än man kan tro. Tror jag. Hi Pylon. Men så... Jävlar! Ta dig! Det är ju det som är det stora problemet skulle jag säga med From, så att det är... Det är tungt att dunka huvudet i väggen så många gånger tills det släpper. Aj, du var... Aj, du var arg. En annan bra sak med spelen också är att det är så många olika spelstilar som man kan använda. Är man liksom inte en bra... Dodge-spelare så kan du tanka upp åt helvete med rustningar och sköldar och sånt så du slipper vara flink på dodge-knappen, till exempel. Ja, det där tror jag är nog jättebra för många park. Faktiskt. Jag har ju min envishet så att jag dunkade huvudet i väggen i typ 10 timmar innan det släppte för mig i tvåan. Och då tog jag ändå typ så här 4 månaders paus däremellan. Aj, nu är det 2 arga! Men ett tips kan ju vara då att man... Man kanske tittar på streams och lär sig spelet så sätt. Ah, fy fan vad dumma de var. Ah. Jag är helt med i pilen. Det är det som triggar mig att spela svåra spel överhuvudtaget. Just den grejen. Långt är det jag var då?
Gött, redan är borta. Fanns inget annat här, va? Nej, han var inte alls borta. Fuck you! Men bort! Hör jag precis att vi ska spela Dark Souls på två pers på en kontroll? Ja! Är det meetup kanske? Exakt 35 minuter. Souls där borta. Kan vi ta en arg i taget då? Då är man arg hund. Nej, ingen båge. Vadå en vecka? 35 minuter skulle ju klara. Räcker ju. Tror vi ska skriva upp det på som en prag. Ja, men vad i helvete? Tycker vi skriver upp det som en programpunkt. Pilen och Peter spelar Dark Souls Pan Control i 35 minuter. Det där om Niklas kommer till RR Meetup, det är det där vi har frågat oss länge. Ingen vet. En dag så dyker en vild Niklas upp liksom. Kom nu då din häst. Vad har vi det med? Nu kom hund och flickvän hem. Och jag tappar fokuset. Jävla soulspel. Tappar fokus en sekund. Dör. Ert fel. De stängde dörren illa kvickt. Eller ja, hon stängde dörren. Vad roligt om hunden hade stängt den. Alltså, visst finns det en death counter i alla Dark Souls, fast de är typ lite konstigt gömda, va? I tvåan kunde man väl se det på den här stenen precis i början. I liksom... Aj!
Ja, du var där du, ja. Så jag är så trött på dig. Ja, nu ska vi ta bombmakaren i alla fall. Här. Inga bomber, tack. Inte du heller. Aj. Troligtvis en handsköld. Jag är mest bekväm med det. Alla säger att jag borde spela Bloodborne, så jag får lära mig min ordentligt med dodge, men nej, det är, jag ska inte heller tala samtidigt. Det var förra rundan gjorde jag ju rätt, det var att jag blev lite distraherad. Shit. Kommer det hända, Niklas, alltså nu? Är det på riktigt? Nu var vi här. Nyckel? Ah, här nere kanske. Titta. Åh, en hund. Selkie. Den såg jag ju faktiskt förut, den cellen. Gissar jag. Ska vi försöka oss på det här eller? Ja, du ser mig. Jag ser dig med. Ja, det kanske bara random cell. Kanske passar alla celler. Vad vet jag? Men, firebombs. Kan man sikta med den här jäveln, eller? Dåligt kastat. Kasta längre. Shit! Dumt!
Det gjorde lite skada på honom, va? Jävlar! Han är ju tokig! Vad känner jag på att gå upp här då? Så är ju rökt. What? Var hur? Här? Oh shit! Niklas, det smärtar mig också! Du är de många! Men kan jag få dra i den? Ja, den är redan uppe. Det är ju nervigt det här. Åh, ge mig. Sweet. Så träffar jag farbror Barbo. Kan hon säga vart det där var? Vad är järnvägen dit? Går han. Tjockisen.
Ja, jag tar en annan väg nu. Se vad som händer. Ja, det är ju här, ja. Men är det helt omöjligt att ta honom då? Aj. Det är en boss som finns här. Rapier, det är den jag körde i hela Dark Souls 2. Oj, raw gem. Från honom. Jävlar! Ja. Ah. Vi kan väl säga att jag är lite vilsen, minst sagt. Nu ska jag testa det här. Det här ska jag testa. Ja, men din jävel! Det var här nere var och det fanns ingenting här förutom en låst dörr. Men nu har jag en nyckel! Yeah! You know Taylor, are you? Fin. No, no, you're from far away. You must be so remarkable.
Below the high wall is a musty little town, not the home of any lord, just a very old settlement of an old woman. Please, I'm not asking for charity. In fact, I'll be sure to. I may be a petty thief. Would you say that? Very well. I am Grey Rat of the Undead Settlement. Give this ring to old Loretta at the base of. Do your part. Cavill. Ja, why not? Den går säkert också att låsa upp. Så det blir en genväg. Upp till Bonfire igen, säger ni. Okej. Det här var inte Bonfire. Här är vi ungefär. Nu är jag här. Men här kan jag inte göra någonting. Eller? Nej. Förutom att titta på draken. Vad jag ska göra här. Trött som blir. Ner. Så. Han är ju där nere. Ser inte riktigt vart jag kan gå mer. Kom då, riddar fan. Det var inte riktigt meningen.
En i taget var ju tanken. Nej, jag tror att jag stannar här idag. Kanske ska kolla lite grann på inför nästa gång vad det egentligen är jag ska göra här nu. För det känns som att det är flera vägar och ska jag verkligen ge mig på tjockisen. Eller ska jag... Jag låste upp genvägen. Det känns som att det finns inte så mycket mer än tjockisen kvar att göra. Men det kanske finns något knep. Ja, jag vet inte. Mer om det på lördag klockan 10. Kasse, det är inte problemet att dö för mycket faktiskt. Om man går höger efter, vi snackar ju första bonfiren då. Ja, skitsamma. Vi fortsätter det här på lördag klockan 10. Och nej. Vad stänger man av i det här? Där. Ja, morgonstream är kul. Men ja, ses på lördag. Bye bye.